Hej! Då har vi dig tillbaks. Jajamän. Kul att se dig igen. Detsamma. Vad har hänt sen sist? Ja, jag har spelat in mycket låtar faktiskt. Var det förra året du sökte? Förrförra. Ja, för jag har inte de träffat dig. Nej, vi har ingen koll. Jag har ingen koll på, jag tycker du är lik en som sökte igår. Så det var det jag trodde. Ja, ja, men ni känner ju varann. Mm. Hej. Hej. Vad heter du? Matilda heter jag. Och jag är 19 Matilda. År och kommer ifrån Småland. En liten by där. Du ser väldigt cool ut tycker jag. Tack så mycket. Ja, du har klätt dig upp dig som en stjärna. Tack. Satsat jättebra. Kanon. Det ska vad, har, aha, vad har du tänkt att sjunga? Jag ska sjunga Sorry Not Sorry med Demi Lovato. Baby, fairness is the way to kill. Tell me how it feels, but it's such a bitter pill. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this. But it gets worse. Now payback is a bad bitch, and baby, I'm the baddest. You're fucking with a savage. Can't have this, eh? And it'd be nice of me to take it easy on ya, but no, baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing you up like I knew that I would. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burned. Tack så mycket. Varsågod. Vilken bra avslutning, där fick ni känsla på det sista. Ja, Matilda, jag uppskattar att du kommer in här. Du har tänkt till, du har en plan med din audition. Du tar för dig och så här, du säger att det är det här du vill och det här är mitt mål. Det respekterar och jag uppskattar det, så jag röstar ja. Tack. Mm. Jag tror att jag vill tvätta bort lite av de här, sorry, för att det känns lite manerat. Mm. Det finns något annat där som är mer spännande, tror jag faktiskt, i dig. Men du har tillräckligt mycket för att jag vill ha dig vidare. Tack. Men jag är inte övertygad, så för mig får du ett nej. Den här jag kommer inte från mig. Du får ett ja, men det är från dem i mitten. Varsågod. Jag tror så kan det funka ibland. Så. Puss på er. Grattis. Ja.